Det här är jättejobbigt att spela på något spel, faktiskt. Ja, ni kan hjälpa när hans volym, alltså kroppsvolym, kommer liksom att utvidgas eftersom att han suger bara in hela tiden. Ja. Munspel är ju sådär, man kan blåsa och så kan man suga. Och Thomas har valt att suga hela låten. Hur låter det när du blåser? Hur låter det när du suger? Ja, en stor applåd. Thank you.